IT-säkerhetspodden presenteras av Dataföreningen Kompetens utbildningsbolaget för IT-experter i olika roller. När EU-kommissionen presenterade förslaget som kommer att kallas för Chat 2.0 i maj 2022 lät inte protesterna väntas. Trots att budskapet är att förhindra sexuella övergrepp på barn. Ja, för till skillnad mot Chat 1.0, som de flesta stora chattleverantörerna hakat på, är övervakningen numera obligatorisk och inte frivillig. Vad är problemet egentligen? Och hur fungerar det praktiskt och tekniskt? Och vad blev beslutet? Jo, de frågorna och en hel del annat tänkte vi ta oss igenom idag. Hela resan alltså från starten och var vi står idag. Jag heter Mattias Jadesköld och han som nyss ställde de där frågorna var ju Erik Salitis, naturligtvis. Du lyssnar på IT-säkerhetsbaden. Jajamän. Och vi har ändå ny sponsor också. Just det. Eh, och det är Dataföreningen Kompetens. Det är lite kul att, att närma sig det. Det är en av eh, min karriärs stora steg, tycker jag i alla fall. Jag gjorde ju den här, deras IT-arkitektutbildning, som var ganska spännande. Just det. det fungerade ju så att jag... Eh, normalt sett när man gör sådana här kurser så kan det vara att man liksom korvstoppas i en veckas tid med information och sådär. Men här var det ju två, dagar under en månads, två dagar i månaden under ett halvårstid tid och så fick man liksom mm. hemuppgifter och avslutade med en uppsats. Och grejer. Så jag vill säga att det, det, alltså, alltså att det är mer liksom övergripande mm -hmm. än mer bara tekniska detaljer om olika och sådär. Just det. Ja, men det är kul, det är roligt. Ja, och då är det ju så att om man, om man är nyfiken på att fördjupa sig inom säkerhet sådana saker, då ska man leta efter den här länken som vi har i vårt avsnitt. För då kan man nämligen klicka in på den och får man rabatt 5% på alla säkerhetsutbildningar. Ja, men det låter väl alldeles utmärkt. Man väl liksom, om det inte räcker med vår podd att lära sig om säkerhet så kan man ju då gå kurs helt enkelt. Då. Just det. Ja, ja, nog om det. Jag tänker, mm. nu ska vi ge oss på den här Chat 2.0. Jag tycker, den har känts som att alla andra har pratat om den, men vi har väntat tills vi får lite perspektiv på saker och ting. Ja, precis. Det är ju vår chattkollega Karl Eminikas som har, har gått i, i bräschen för det här. I bräschen för det här, precis. Ja, han har ju varit med på eh, Svenskans debatt mot Ylva Johansson diskuterat det här och har en egen hemsida om man är mer intresserad av det om chattkontroll.se till exempel. Men som sagt då, vi kör ju med genom hela historien här så att... Eh, så det låter väl som en bra idé? Ja absolut, ja, absolut. Men hur ska vi börja det här då? Jo, men vi får börja ta oss tillbaka då. Eh, Ungefär ett och, ett och ett halvt år sedan i maj 2022. Då dök det här förslaget upp eh, om Chat 2.0. Och precis som vi sa i inledningen så var det här för att motverka. Eh, motverka övergrepp på barn. Sexuella övergrepp helt enkelt. CSEM heter den organisationen inom EU. Eller det, den delen då. Eh, idag finns ju, som du också sa, där, Chat 1.0 där det är liksom frivilligt för leverantörer eh, att, eh, att granska. Så då pratar vi alltså mycket om eh, chattar och sådana saker. Mm. Det är det som är själva grejen. Och här är det ju faktiskt några av de stora chattleverantörerna som har hakat på det här. Då. Att man tillåter det här övervakningen. Det finns redan. Ja, de har ju redan hakat på. liksom. Mm. Gmail till exempel, Facebook, eh, Instagram, Messenger där i, Skype, Snapchat, iCloud, mail och Xbox. Ja, oh, ja. Xbox? Ja, det är klart det finns ju spelchattar där kan jag tänka mig. Ja, precis. Det finns ju så otroligt många chattar. Vi kommer väl lite in på hur det här ska funka rent tekniskt och i praktiken. Liksom, kommunicera med folk kan man göra överallt ju. Mm, mm, mm. Eh, mm, precis, och, och, och då var det ju, då har ju de här stora leverantörerna hakat på. Men, men med är här här den här 2.0 då att då ska det ska vara obligatoriskt helt enkelt. Ja, just det precis. Och dessutom så ska det vara för allting. Det är inte bara obligatoriskt för de som har varit och levererat idag utan även andra leverantörer ska nu till göra det möjligt. Men det är ju svårt för att en del bygger ju faktiskt på till exempel end to en kryptering och då går det ju inte att hoppa in i mitten och avlyssna. Nej, precis. Det är ju det som är lite speciellt där. Eh, och vi, vi kommer lite till de delarna där. Men, men här, när det här förslaget lades fram, då blev det ju en, en, kriti, en kritikerstorm. Eller hur? Ja, precis. Ja, jag minns det. Det var väldigt mycket som var, folk som var emot det där. Och jag är själv emot förslaget. Mm. Det är väl just det att man eh, anser... Vad, vad är argumenten då egentligen att man är emot det då? Nej men Det handlar om att vi ska inte ha avlyssning överallt. Vi måste stoppa, vi måste värna om personers integritet. Och det är klart mm. att okej, okay, det betyder ju även att brottslingar kan göra saker och ting. Det är ju det de flesta brukar argumentera emot. Men att alla ska visa upp sitt mjöl i påsen hela tiden. Det är någonting jag har kämpat emot sedan typ 00-talet. Liksom. Ja, precis. För Ylva Johansson har, har gjort en liknelse med en knarkkund som sniffar eh, och, och sen upptäcker knark. Men det funkar inte riktigt så i it-världen. Du, liksom du kan liksom inte sniffa en, en, en trafik. Utan att läsa innehållet. Nej, precis. Det är det som är problemet. Knarkhunden känner av att det här är ett farligt paket. Öppna. Mm. Medans... Och då först bryts ju integriteten för den personen kan man ju säga. Ju. Ja, precis. Medan däremot om det skulle funka som på internet. Då skulle allting, alla paket öppnas och sniffas av hunden. Ja, precis. Av alla IP-paket som snurrar ut på internet så finns det liksom ingenting som indikerar på det protokollet som säger så här. Det här är ju förmodligen misstänkt. Du, seriöst. Det var faktiskt någon som hade en idé om att man skulle använda en av bitarna i IP-protokollet och sätta det evil bit. Paket som ja, okay. innehåller spam eller olagliga saker, det ska flagga med evil bit. <laughs> Vem sätter den flaggan? Den avsändaren då? då? <laughs> ja, naturligtvis. Alla är vill lära ärliga. <laughs> ja, precis så Mm, nu ska jag skapa lite spam här. Ja. Ja, då måste jag lägga till den här evil bit. För det har någon sagt att jag måste göra. Ja, eller hur? Precis. Ja, och det är lika dumt som det ser ut eller låter. Men det var en kul grej. Och lite grann så avslöjar det hur folk resonerar. Att de mm. tror på något sätt att det går att få eh, veta vilka paket som är onda. Mm, just det. Eh, ja, förutom då vår poddkollega så även övriga i IT-branschen, inom säkerhetsbranschen, eh, eh, kritiserat kraftigt hela det här omfattande massövervakningsprogrammet. bland annat eh, professor Stefan Axelsson i Stockholms universitet och sådana saker. Eh, partier också, Sverigedemokraterna, Centerpartiet, Miljöpartiet och Vänsterpartiet har sagt nej till chatkontroll på 2.0. Medan Socialdemokraterna stödjer det då. Ja, just det, precis. Eh, ja, det är ju intressant. Det här har ju sossarna dragit igenom ganska hårt på. Eh, just eh, därför att eh, de tycker att det är en rätt väg att gå. Då. Mm. Eh, ja, precis. Eh, eh, och, och då funkar det ju så här då helt enkelt att eh, man, man arbetar ju det här på EU-nivå och sen, och, och sen gör man ett ett beslut om att det sen ska gå vidare till medlemsländerna. Just det. Den så kallade interinstitutionella förhandlingar. Vilka ord? Oh, oh, kan de inte hitta på något väldigt enkelt som ligger lätt på tungan? Det kanske ligger lättare om man pratar franska. Belgisk franska, inte vet jag. Ja, det kan vara så. Ja... Ja, så det är, därför, det är därför det är så intressant vad som händer inom Sverige. Det är nämligen så att eh, Tyskland, Österrike och kanske Nederländerna eh, under den här tiden då, ville stoppa för, förslaget. Då, så att, eh, Polen antyder också på ett nej. Så att det, det, det blir då i så fall upp till lilla Sverige bland annat. Då, att liksom, Det räcker med att vi lägger ner vår röst. Eh, och det skulle man i så fall göra den 22 september tidigare år. Och så ska man se att Sverige nästan kan avgöra hela den här linjen hur det blir med Chat 2.0. Ja, och där, där har vi ju varit så att säga. Ja, precis. Men jag tänkte så här, om man har missat det så tänker jag att vi hänger kvar lite på den här kliffhängen. vad som hände då i, i slutet av september ungefär för lite drygt en månad sedan. Så tänkte jag att vi landar lite på teknik, tekniken då. Ja, visst. Absolut. Vi måste gå igenom det också. Ja, precis. Så att innan ni får reda på hur det gick med beslutet där i september så tänkte jag titta så här. End-to-end -end kryptering eller total-strex-kryptering som det kanske heter på svenska. Eller, eller annan kryptering då, eller delstreckskryptering. Vad är skillnaden där? Skillnaden är att i delsträckskryptering så dekrypterar du din tunnel, ditt hemliga överlag, överkast så att säga på de här paketen och du gör det på, hos leverantören som kan se det i klartext och sen så kopplar de upp en till tunnel till dig. Så du och jag är de två som kan prata med varandra och de som är i mitten har en möjlighet att avlyssna. Mm. i fullsträckt kryptering, som till exempel signal, då kan du inte göra det. Utan då är det du och jag som kan läsa meddelanden. Alla mitt emellan där ser bara krypterade paket. Just det. Ja, precis. Kryptering handlar om att man har liksom en hemlig nyckel. Så att om du och jag chattar på, på signal, ja. då har du och jag då bytt ut någon slags nycklar med varandra, eller? Precis. Och det innebär att det enda vi kan göra är att chatta helt ostört. Ingen kan höra vad vi gör. Eller höra, se det. Ser. Ja, precis. Och det betyder ju att inte ens Signals och sånt borde inte ens kunna se vad vi skriver om. Nej, det kan de inte göra. Men jag menar till exempel kryptering mot en webbsida. Ja, det är en så min... är det inte riktigt på samma sätt, eller? Nej, där är det väl egentligen en eh, en kryptering mot hemsidan. Men sen är det ju de som har hemsidan som ser ju vad du gör. Ja, just så det. Så det är inte riktigt samma sak. Jag menar signal handlar egentligen om att du vet bara vilka som pratar med varandra, inte om vad eller hur länge eller sådana saker. Mm. Och Det är det som är det komplexa här när man gör den här knarkhundsjämförelsen. Vilket låter väldigt bra om det funkade så, men så fungerar det inte här. Det betyder egentligen att om du och jag har startat en sån end to end kryptering att med hemliga nycklar. Ja, då måste de där hemliga nycklarna även ges till EU då förstås. Eller möjligt att man tillåter att man installerar en bakdörr på någon av våra mobiltelefoner. Då kan man ju avlyssna på det sättet. Mm, just det. Ja, just det. Precis. För annars... Annars skulle det bli en slags katt och råtta leks. Säg att liksom chattkontroll trycks igenom. Man tvingar eh, stora chattleverantörer som signal till exempel då som inte verkar ha hakat på det här än. Eh, Chat.com 1.0 alltså då. då. tvingar man dem att, att dela med sig och allting och så, så är det avlyssnat. Men då mm. blir det en slags katt och råtta lek. Då kan man ju skapa upp en ny chatt. Eh, Platform. Jo, Men sen, det där kommer aldrig att hända. Signal kommer aldrig gå med på det. Och jag menar, Whatsapp är ju den andra som står emot det där. Och de säger i princip att tvingar ni oss att göra det här i England, då flyttar vi. Ja, just det. Whatsapp är en av de som inte har hakat på chattkontroll 1.0. Ja. Mm. ja, just det. Och de kommer inte att haka på 2.0 heller. Det, mm. det, så att jag vet inte riktigt vem... Jag tror inte folk kommer att flockas kring WhatsApp bara för att de inte är med i den här chattkontrollen. Jag tror inte det funkar på det sättet. Nej, och, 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 och framförallt signal då som kanske... Som, de bygger sitt varumärke egentligen kring, kring säker kommunikation på något sätt. Då. Kanske inte riktigt samma sak med WhatsApp, men om vi tar signal då och säger så här. Men okej, vi ger med oss. Vi, vi ger ut nycklar och allting till EU och så får de vara med och titta på vad, vad, våra... Användare skriver. Just ja, men då, då, kommer, då kommer det finnas utrymme för en ny spelare. Signal 2.0. Ja, ja, visst. Det kommer alltid finnas någon marknadsområde där som helt enkelt har, har en ledig plats. Ja, och då, eh, då blir det ju den här katt och rota läke, jag på att det kommer dyka upp massa nya saker. Mm. Men det skulle man i så fall lösa som du säger med en slags bakdörr direkt i telefonen. Om du är intresserad av när det här har hänt i verkligheten så är det ju bara att titta på historien om Encrochat. Just det. Där hade man ju en-till-en -en kryptering, men genom en supply-side-attack så CIA lyckades CIA rulla ut ett antal telefoner som ringde hem och talade om för CIA vad som pågick. Just det. Det är riktigt underrättelsearbete där ju liksom. Ja, och där var det ju en en kryptering. Så det är ju intressant där. Mm, just det. Ja, Och då löste man ju helt enkelt det genom att gå på telefonen istället då. Precis. Så lösningar finns. Egentligen så är det ju inte så mycket faran för den enskilda individen som att alla avlyssnas jämt. Det är det vi... Men lösningar finns, är inte det också lite speciellt så som CIA gör? Att de hackar telefonerna i princip? Ja, precis. Men det är ju som du måste göra om du ska försöka hantera någon, användare, kanske brottsling eller någonting som använder kryptering. Då har du bara det valet kvar. Mm, just det. Ja. ja, det blir intressant att se om man kan få in eh, lite bakdörrar. Eh, men eh, mm. eh, få, får vi se lite hur den här turen går. Just nu sitter vi ganska, ganska många och väntar på, på nästa steg från EU. Då. Just det, precis. Och det kommer vi lite grann till. Ja, men du, jag tänkte, okej, okay, då förstår vi lite tekniken där. Då. Eh, vad... Eh, Ska vi, vad gjorde man i Tyskland? Eller hur har man reagerat i Tyskland? Så vi tar oss lite söderut och så kollar vi hur, hur snacket har gått där. Just det. Ja, samma sak där då. Man gick ju ut med, med också anledningen av Chat 2.0. Och eh, att försöka stoppa eh, sexuell exploatering av barn. Eh, och det här fick stort motstånd direkt i det tyska parlamentet eh, och det här digitala affärsutskottet som de har tydligen. Där. Eh, och de säger så här eh, att, eh, att den här typen av skanning då som att man ska skanna klienter, det vill säga både mobiler och datorer då, fick mycket kritik helt enkelt. De köpte rent då? Nej. Eh, de Experterna då som hade bjudits in till parlamentet sa att man, man, man går för långt helt enkelt. Här mm, mm, mm. tänker man då Tyskland har ju lite ja med, med övervakningshistoria. Ja, verkligen. I alla fall Östtyskland har ju en enorm historia och det är ju någonting som de inte direkt är stolta över. Så det, jag kan förstå att Tyskland reagerade på det här sättet. Just det. Eh, vad var det övervakningsapparaten? Ja, det var Stasi. Hette de. Just det. Och Stasia. Det är väl inte kanske någonting som man är stolt över. Det finns ju flera monument och även museum där man kan titta på hur det där fungerade. Och hur det här med Stasia fungerade. Mm, så med det färskt i minnet i Tyskland så kanske man är inte så jätte, är så jätteintresserad av att skriva på det här. Nej. För det, ja, liksom... Ja. Eh, Grundproblemet kan man ju säga då, om vi bara tar en liten paus från det, liksom, så att det beror på litar, man på. litar man så mycket på EUs apparat då att de ska få tillgång till all kommunikation? Eh, om man sätter händerna på dem liksom. Ja, det är ju väldigt mycket att lägga förtroendet hos någon som du inte riktigt vet om de kan utföra det ordentligt eller att det blir gjort rätt. Mm. Ja, för, för vem, vem säger att, att alla de personerna har rent mjöl i påsen och att, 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 vad, vad de kan göra med den här? informationen. Ja, jag tycker det är intressant för vanliga folk, vanligt folk ska alltid ha rent mjöl i påsen. Det var ju så debatten gick för ungefär 10-15 år sedan när vi var här mm. förra gången så att säga. Mm. Och Däremot, hur vet vi att miljön, eller förlåt, hur vet vi att regeringen har rent mjöl i påsen? Då? För, de, för de, ja. är ju bort, de är ju, har ju de är borta från det där. Det är ja. ingen som kollar på vad de gör. Nej, exakt. Och de som sitter och skannar det här, det är ju vanliga människor också förstås. Ja. Nu är det väl mm. kanske inte så sannolikt att de sätter det i system, men fortfarande. Lita på myndigheter, det är att be om mycket för en del personer. Mm. Precis. Uh, ja, men i alla fall tillbaka i till Tyskland då. En medlem av Europaparlamentet i Piratpartiet, Patrick Baya Eh, eh, han motsätter sig naturligtvis totalt. Eh, eh, han eh, säger ju dessutom att det är många amerikanska eh, kommunikationstjänster som har hakat på Chat, 0, chat Control 1.0. Till exempel Gmail och Facebook och Snapchat och iCloud och Xbox. Och vi, var, vi var inne på det förut då egentligen. Eh, så att det var väl inte jättepopulärt och man även hänvisar till att Apple, jag vet inte om vi kommer ihåg det, men vi snackade om det här för två år sedan om deras nya tjänst C-sam där man skulle scanna iCloud, det vill säga allting du sparar i iCloud med bilder och text och sådana mm -hmm. saker. Eh, vi pratade om det i juli 2021 och då, eh, det har man backat på. Det vill säga att då skulle, då också skulle man också scanna hela allt du sparar i Apples moln efter viss eh, barnpar till exempel. Just det, just det. Och då är frågan liksom. Vem gör? Ja, men det är också en, sån här, blir också en sån här sjuk eh, beskrivning då om, om man har AI då som Apple skulle ha för att scanna det. Hur kan den avgöra i vissa fall om det? Om det är barnpar eller inte helt enkelt. För din är en åldersgräns kopplat till det där. Ja, det kan man de väl inte säkert göra. Det den kan göra är väl att om du har en viss inlärning en sån här, en maskininlärning, så lär sig vad sådana saker ser ut ungefär. Det är mm. en ganska skrämmande tanke där. Men då kanske den kan känna igen liknande. Jag, jag vet inte. Jag tror att det där är... Jag vet att det finns ett företag som har, så den kan känna igen bilder och sånt där. Men då antar jag att det är mm. samma bilder som är någon annanstans. Jag, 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 jag vet inte ärligt talat. Just det. Och, och man pratar också, om man drar en jämförelse vad som händer i Storbritannien också, för Storbritannien är ju inte med i EU, om man, så man, inte, man har missat det, eller Brexit där, som överväger något liknande som kallas för online safety bill. Och även, och även det är ju kritiserat och det diskuterar man även i Tyskland också då egentligen. Mm. Um, um. Ja, och, och de tycker väl att det är lite... De, de diskuterar också lite såna här saker som att, att det skulle omfatta kommersiella tjänster men även icke-kommersiella tjänster som inte som till exempel finansieras av annonser och mycket öppna källkodsprojekt och såna här saker. Ja, kort sagt obligatoriskt. Allt, alla, alla hela tiden. Ja, Precis. Eh, mm, eh, och vad, hur slutade det då i Tyskland? Jo, man, man tackade ju nej till det här förslaget. Just nej då. tack. Nein, danke. Ja, just det. Precis. Ja, precis. Eh, vad var det mer som hände där då? Eh, mm, ja, men så, så det var väl det som egentligen det hände där. Jag tänkte kolla lite. Vi har varit inne på det förut. men... men... Hur det skulle funka rent i praktiken då i så till exempel eh, andra kommunikationssätt då, liksom. Som till exempel Office 365. Där kan man chatta. Och det är oftast kopplat till en, ett företag. Att man har skapat upp en Office 365 miljö för ett företag. Är tanken då att EU ska vara inne och chatta i ett företags... Eller ska kunna övervaka allt, all kommunikation som sker inom ett företag till exempel. Just det. Jo, och det blir ju väldigt intressant. För att i, det här är ju någonting som man tittar på för privatpersoner. Men hur är det med företag? Det vet inte jag faktiskt. Det är en ganska intressant fråga. För jag menar, vi använder ju vår tenant. vi har ju en för Microsoft, för mm. att prata saker i podden och sånt där. Saker som kan räknas som privat. Ska det vara utsatt medan saker som har att göra med företaget inte ska? Eller hur, hur gör man, avgör man det? liksom? Ja, precis. Så, ja, det, det, är det, som, det är det som är den här... Ja, och, och om du installerar en sån bakdörr i en telefon, då kommer, då kommer den fånga upp den trafiken också. Och jag tror precis. att det är ganska många företag som inte är så intresserade av att, av att läcka all information till myndigheter inom EU. Nej, precis. Nej, men så är det ju. Sen är det någon som undrar, också, på Reddit har jag sett, där, om, om man ska skaffa sig en VPN om man skyddar sig från Chat 2.0 på grund av det. Ja, det är mer tveksamt. Om du har en kryptering som inte är en-to-end, utan att det är en dellängdskryptering som de kallar det, då, mm. då kan ju faktiskt företaget som du har den här chatten med, även om du använder VPN, helt enkelt läcka ut informationen på begäran. Det är... Just det. Så det hjälper inte alltså? Nej. Nej, nej, men det är lite intressant. Så det finns ju många sådana aspekter som är lite speciella på det här. Även fast, på något sätt, eh, även fast syftet är förstås bra, kan man, det är ju självklart. Men det, det är ett, ett problem som är svårt att angripa. Mm, mm, mm. Vad va ska man göra istället, tycker du? Istället för att övervaka? Ja, men det är väl... Ja, för, mm. Det är väl vanligt polisiärt arbete om du får information om en liga som håller på med någonting hemskt. Så kan du ju alltid, du kan ju alltid göra rassia mot dem och sådana saker. Jag, menar, jag, vet inte, jag vet inte varför skulle du behöva ha, hålla koll på dem via sådana här chattar? Det, jag, jag vet inte riktigt. Dessutom, det är ju ett icke-problem. Här i Sverige så får du ju installera bakdörrar på mobiler och avlyssna dem. Den, den lagen kom ju i drift för något år sedan eller två. Mm, just det, precis. Eh, ja, precis. Och det kräver ju då eh, eh, polistillstånd och så. Just det. Ja, och, och, och det är ju det är ju klassiska polisiära då i så fall. Då har yes. man span på en slags grupp och så försöker man få in det eh, i det, telefonerna. helt enkelt. Det, det är ju det exempel som du hade tidigare också med en kronschatten där ju. en Encrochat, ja precis. en Encrochat, ja precis. Mm. Så att jag, jag vet inte riktigt vad de vill uppnå med det här. Jo, det, det vet jag, det har de ju ganska klart specificerat. Men jag menar, i övrigt då? Är det allting du ska leta efter? Jag menar, sen kommer det att komma mer och mer knarkhandel. Det kommer att vara trafficking. Det kommer att vara många sådana saker. Sen så efter ett långt tag så kanske du börjar få saker och ting där du faktiskt börjar ifrågasätta vanliga personer. Det vet vi ju inte. Det är ju det som är så farligt med det här att du vet inte hur långt det går. Mer och mer blir tillåtet. För, för tio år sedan så gnällde vi enormt över att det var så mycket övervakning som var överallt med kameror och allting. Mm. Och nu så är det ju ännu mer. Nu finns det ju ingen privatliv i någon av de här sociala medietjänsterna. Nej. Så att jag menar, jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det, det känns som vi står... Vi får inte glömma att vi stod högre upp och vi har sliding down the slide, så att säga. Det här slippery slope-argumentet man säger. att... Helt enkelt. Man kommer längre och längre ner på skalan och närmre och närmre ett total övervakning. Ja, precis. Så. Du brukar ju ha en liten filosofisk tanke där om internets liksom början och att, vad ja. syftet med internet var. Det var att det skulle vara fritt. Alla skulle kunna, kunna kommunicera. Det skulle vara en guldålder i teknologisk, konstnärlig och liksom all, all typ av utveckling. Och det har vi till viss del faktiskt fått, det ska jag säga. Men vi har också mm. fått en väldig massa folk som av olika anledningar vill hålla koll på vad vi gör för någonting. Oh. Precis, och om man tänker sig till sin spets då. Tänk, tänk, tänk så här då. Eh, ja, men alla steg du tar i den digitala världen, alla, alla varenda tecken och bild du lägger upp eller vad som helst. Ja, men det, det går genom EU eller, eller vad det kan vara för någonting. Eller, eller myndigheterna kan man säga. Då, för, för granskning och såna här saker. Mm. Vad? Skulle det göra det som en individ? Jag tror betalt. att du får vad man kallar för en chilling effekt. Mm -hmm. Det vill säga att du blir mindre benägen att skriva saker och ting som du kan tänka dig skulle kunna vara ifrågasättningsvärt. Att du, du kanske inte vågar skriva de där sakerna. Och det, det, ser vi, det innebär ju att kreativiteten och vårt output av liksom kanske Saker som protesterar mot myndigheter och sånt minskar därför att myndigheterna kan hålla koll på dig. Mm. Ja, eh, ja, precis. Samtidigt som man vet liksom att att kriminella är ju ganska kreativa. Man hittar ju på nya tillvägagångssätt och ja, det, det är ju inte så här liksom som, som när man sprängde den här ligan med, med Nej, nu står en chatten där. Det är inte så, här så att de bara. Nej, men det, nu, nu lägger vi ner. Nu, nu är det dags att sätta sig i skolbänken och börja. Kan jag tänka mig. Nej, nej, nej. Det brukar ju dyka upp nya saker. Det brukar vara konstant tillgång till dem. Så att jag tror fortfarande att det bästa man kan göra är gammalt hederligt polisarbete. Uh, därför att det här är ju egentligen att du sitter och avlyssnar konstant. Och jag menar avlyssning av vanligt telefonnät. Då var man ju tvungen att få åklagar. Uh, Tillstånd för. Mm. Precis. Mm. Och det behövs alltså då inte nu, men nu tar vi oss vidare här i vår lilla tidslinje och nu ska vi se att det var 22 december som man röstade igenom det här eller man röstade om det här i Sverige. December. Vad December sa du. Ja, jag sa fel. September. 28 september. Någonstans där. Ja. Yeah. Eh, och beslutet blev att skjuta på det. Mm, mm, mm. Så att man tog inget beslut, det blir inget chattkontroll. Nu då, helt enkelt. Eh, har man gett upp? Ja, inte riktigt. Det vi har sett då nu på senaste tid är att eh, under det här eh, spanska ordförandeskapet som det är nu i EU då, så har man skruvat lite på den här Chat 2.0 2.0 som man kallar det för eh, eh, under ett möte och röstat igenom i oktober, 19 oktober. Alltså ungefär för en, en halv månad sen. Um, och då så. Vi har, har inte riktigt förstått exakt detaljerna där, vad man, har, vad man har ändrat på. Jo, vad jag har förstått det som så är det att man inte längre gör det att man sitter och avlyssnar alla tunnlar. Utan att det är mer utpekade personer som man ska göra det emot så. Just det. Mm. Och det låter ju mera i linje med det som vi snackar om, kanske lite mera. Eh, eh, polisiärt arbete, att man, Just att man pekar ut några personer och då, då får man hoppas att det är liksom att det är misstänkta av så. Då. Så då går det ut på då att man eh, då först får övervaka. Och, och det röstades då igenom på EU-nivå i Bryssel i oktober. Eh, och sen då ska den gå, eh, ska den gå för omröstning till de interinstitutionella förhandlingarna. Det vill säga, skicka det till Sverige och se vad de säger. Eller ja, vad de andra ja precis, ja, precis. Och det är nu imorgon, morgon, är det inte det? Ja, det kanske är. Fjärde Vilken tajming vi hade på det här då. Får ja. vi se om allting vi har sagt är helt eh, obsolit. Ja, vi får väl återkomma på frågan antar jag. Exakt. Och eh, ja, men så det, det blir intressant här mitt i den här resan. Men det låter ju som att Alltså, vår första koll på, på den här förändringen av chatt. Chat 2.0 så låter det som att det är ganska vettigt då, eller? Ja, jag tror att den är betydligt vettigare. Sen har jag inte satt mig in i alla delar av den, men den är åtminstone inte uppenbart skadlig. Ja, vi får se om Carl-Emil Nikka lyssnar på det här och så hör han att vi säger ja. chatt chat 2.0 och vettigt i samma mening så vässar så... han sina... <laughs> Laddarna sin revolver. Ja, nej. ja precis. Ja, nej, men det är ju så att det får ju komma kommentarer. Det, jag menar, vi har kommentarsfält av en anledning. Så ja, om precis. ni inte håller med eller tycker att det där verkar rena natta så absolut, hör av ja. Och det är en komplex balansgång. Det är, det är stora europeiska regelverk. Det är komplex teknisk teknik samtidigt som att eh, Grundtanken är ju god, men det är en balansgång att hitta, liksom att hitta förövarna, men ändå eh, mm. skydda integriteten. Vi ska ja. inte bli stasi Nej, och jag tycker väl att den här nya nedvattnande lagen åtminstone är bättre. Sen får vi se. Men, men, det är väl ungefär så mycket vi hinner med idag Ja, det är ju det. Eh, bra, då säger vi så den här. Yeah, första advent. IT-säkerhetspodden presenterades av Dataföreningen Kompetens Utbildningsbolaget för IT-experter i olika roller. Vi erbjuder vidareutbildningar inom IT-arkitektur, verksamhetsledning, förvaltningsledning och informationssäkerhet.